Kursöversikten är en ganska speciell sida på Canvas. Här nedanför linjen kommer det automatiskt att skapas en lista över de inlämningsuppgifter, bedömda diskussioner, eventuella tester, hemtentor och andra bedömda uppgifter jag lägger in i kursen. Och här ovanför står det en väldigt konstig och besynnerlig text. Men här kan jag istället lägga in en liten kort sammanfattning av kursen. Och då blir det här en väldigt användbar sida för studenterna. De får en sammanfattning här överst och de kommer att få direktlänkar till alla inlämningsuppgifter här nedanför. För att lägga in den här sammanfattningen så klickar jag på redigera och så kan jag skriva in min sammanfattning eller klistra in den från ett Word-dokument. Och sen klickar jag på uppdatera kursöversikt. Och som sagt, efterhand som jag sen lägger in inlämningsuppgifter så kommer det även att bli en lista över inlämningsuppgifterna med direktlänkar här längst ner.